Här mäter motståndet här i rotorn. Det är för avstörningen på tändsystemet. Då sitter det ett motstånd här. Och det var alldeles okej. Vi håller nu på att göra ordning för delen. Och jag vet inte, den såg ut som man har legat i vattenbad. Den var helt ihoprostad. Mycket, så vi befarade det värsta, men då jag tog isär den och rengjorde alltihop så visade sig det att den är alldeles perfekt i bussningar och sånt där. Det finns inte ett klapp, ingenting. Nu ska vi byta kondensator och brytare i den här. Men det är en liten lustig sak med den här fördelaren. Det finns två sorters fördelare till den här bilen. En är Magneti Marelli som har då en vakuumklocka, och sen finns det en Bosch. Det här är en Bosch. Men den Bosch-typ som ska sitta här ska det sitta två brytare på. Men den här sitter bara en. Och det är förmodligen för att det här är ju väldigt tidigt. Det här är den åttonde bilen de tillverkade. Så att förmodligen så kom den där två brytarsystemet senare. Så det är ju som bara ett bevis på att det är en tidig bil. Är den för eller nackdel? Jag kan tänka mig den första versionen av egentligen alla bilmodeller är väl lite som... Det är där man upptäcker barnsjukdomar och sen så fixar man det till den senaste upplagan. Oftast är det ju så. Man vill ju gärna ha den sista bilen i serien. Det är ju alltid det bästa. Men i det här fallet så har det ju ingen betydelse. Så länge man inte håller på med racing så duger det alldeles utmärkt att ha bara en brytarspets. De flesta bilar med brytarspetsar har ju bara en. Så att, klar för användning, förutom att vi får beställa efter brytare och kondensator. Och då har vi då resterande delar till tändsystemet. Det är då en tändspol, en Magneti Marelli med förkopplingsmotstånd. Och så har vi ju då fördelarlock och tändkablar. Och det är en ganska rolig sak man kan se, att de har lagt ner ganska mycket pengar på då de byggde den här bilen. Här fördelas ju tändkablarna ut till varje cylinder. Och man ser då så är röret är koniskt. Och det är ju lite besvärligare och dyrare att göra. Men det är ju grant. Ja, här blir det ju att byta både fördelarlock och tändkablarna. De här är ju gamla tändkablar. Och det ska faktiskt, det här är bara se ut som enkeltrådiga. Och det är ju väldigt konstigt. Väldigt tunna kablar. För att leda så här mycket stark ström så ska man ju ha många tenar. Många små tunna trådar i kabeln.